Då ska vi se. Då löser jag den här med valfri metod. Jag väljer kvadratrotsmetoden därför jag tror den är snabbast. Och Jag väljer att börja med att subtrahera med en fjärdedel på båda sidor. Så får jag 4 parentes x minus 1 i kvadrat. En lika med en fjärdedel. En halv är ju två fjärdedelar. Och två fjärdedelar minus en fjärdedel är en fjärdedel. Sedan så vill jag ha bort den här multiplikationsfyran före parentesen. så Då delar jag med 4 på båda sidor. Så får jag x-1 minus 1 i kvadrat Det är lika med en fjärdedel delat med 4, Det är en sextondel. Så, där. Och så tar jag kvadratroten ur på båda sidor. så får jag x-1 minus 1. är lika med plus eller minus. Roten ur 1, 16 del. Det är detsamma som att ta rot ur 1 delat med roten ur 16. Så jag får x minus 1 är lika med plus minus. Roten ur 1 är 1, och roten ur 16 det är 4. Så får två alternativ. x minus 1 är lika med minus en fjärdedel, eller x minus 1 är lika med plus en fjärdedel. Sedan så lägger jag till ett på båda sidor så får jag att x är lika med en hel minus en fjärdedel. En hel det är ju fyra fjärdedelar. Så jag tar fyra fjärdedelar minus en fjärdedel. så får jag 3 fjärdedelar. Eller så gör jag på motsvarande sätt. här, Jag lägger till ett. Så har jag ett plus en fjärdedel, det är detsamma som att säga att jag har fyra stycken fjärdedelar. Och lägger till en fjärdedel så har jag fem fjärdedelar. Sådär, det här är mina svar.